att vi valde just AJ-produkter, det var för att det var ett helhetsintryck. Vi ville skapa en inbjudande restaurangkänsla med en lugn miljö, med både soffgruppe och sittplatser i olika nivåer. AJ-produkter har kunnat leverera efter våra önskemål och våra behov och varit väldigt flexibla. Jag tycker att det bästa med matsalen är variationen av bord och stolar och det är bekvämt. Det är inte lika mycket buller, så det är lite bättre ljudnivå skulle jag säga och lugnare här inne. Jag märker att eleverna har mer energi nu på lektionerna efter ombyggnationerna, utan tvekan tycker jag. Det bästa är höga bord, nya platser och sofforna. Vi sitter ju gärna kvar nu efter att vi har ätit och så sitter vi och pratar lite. Matsalen denna dag har blivit ganska fin faktiskt. Nya möbler, nya bänkar, soffor. Det är skönt att sitta. Ja, just det, de byggde av det. Från måltidsverksamhetens sida är vi ju jättenöjda med resultatet i restaurangen här. Med möbleringen, helhetsintrycket och både gäster och mina medarbetare är nöjda. Jag tycker om när man kommer in i restaurangen och man ser fönsterpartiet utanför så man får in helhetsbilden utifrån. Slutresultatet blev över förväntan. Vi känner att vi har fått det vi har önskat.